Tech 9 är ett bra vapen. Det går för bra alltså. Jag är så jävla bra. Hej spelare, idag ska vi köra Phantom Forces, men på svenska antar jag, för varför inte? Men då måste vi använda ett svenskt vapen, för vad är poängen annars? Alltså, eller hur? Men som du vet så finns det faktiskt ett svenskt sikte, och det är det här siktet, Comp Aimpoint. Och det är faktiskt svenskt, det visste inte jag förut, för jag försökte leta upp förut så här. Ja, finns det svenska sikten i Phantom Forces? Och det finns det till igen, och det är det här. Och det är ganska coolt. Så vi måste döda folk med våran Tech 9, som man alltid gör. Man går upp och skjuter dem. Den skjuter jävligt snabbt, som ni kan se. För ja, den är ganska bra. Men spelet är redan över, för det här känns ganska konstigt ändå. För jag brukar ju alltid göra så här kommentarvideor på engelska. Så det här blir, det känns jävligt fel om jag ska vara ärlig. För jag brukar aldrig göra det här. Så om jag bara börjar stamma helt plötsligt, så kanske det är därför. För vid den här punkten så kan jag nog mer, eller inte mer engelska, men jag pratar mer engelska än svenska ibland, som kan låta lite konstigt, men det är typ så. Bazaar, det är en bra bana faktiskt. Alltså vi måste ta på någon laser eller någonting, för annars kommer det inte gå. Ja, det här blir bra. Och en sån här. Nej, det kanske inte den då. En sån här blir bra. Då har vi en riktig svensk maskin här. Ett riktigt mordvapen. Oh my god. Okej. Det här kan fungera. Hur många kills tror du att jag kan få? Ingen vet, och jag har inget ljud på typ. Så, nu kör vi. Men jag tror att det här kan gå bra ändå, för tekniken är jävligt bra för sig själv, om jag ska vara ärlig. Den kanske inte har så mycket skott, den kanske skjuter väldigt snabbt, den kanske inte har så mycket skada, men den är bra. Oj, ser du? Den funkar. Den gör sitt jobb. Vänta, va? Det funkar för bra. Ja, det funkar för bra. Åh nej, fitta. Okej, vänta, det kan gå då. Åh nej, det är granat. Kom igen då. Jag har 3. Kom ut med lasersvärdet. Ljussabeln. Ja, hitta skott, okej, perfekt. Nej. Åh nej, han följer efter mig. Okej, han är död, helt borta, helt utan cyklar. Du har ingen chans mot. Oh my god, where did they? Var kom de ifrån? Jag börjar spontant prata engelska. Okej, det är lugnt, Jan. Ni är mans problemas. Oh my god. Okej. Jag fick precis en quad. Multi. Herregud. Det är en tech. Ska man få göra så här? Alltså, allvarligt. Det är ett svenskt vapen. Det är ju för att det är svenskt, såklart. Jag är ute och cyklar någonting. Det är svensk vapen och jag är svensk. Därför alla dör, eller hur? 16-0. Ah, det är bra, alltså. Det är bra. Det går för bra. Okej, vi går upp hit. Om vi kan hitta någon. Det kan vara ett problem här. Jag hör folk. Alltså, har alla lämnat nu på grund av att jag mördar dem för mycket? För jag vet inte. Det känns som att jag sköt lite för många personer med den här saken. Där har vi någon. Okej, han är helt borta. Till. Okej, jag förlorar ganska många skott. Inga skott kvar. Reload. Ladda om, menar jag. Kan du sluta springa? Kom hit. Men det, va? Vänta, säg till mig. Hur många gånger jag träffar honom? Jag träffar minst 24 miljarder gånger. Alltså det där är inte okej. Nu dör alla på grund av att deras dumma. Jag vet inte, jag kan inte ordas. Men så är det ibland. Ibland tappar man ord för någon anledning. Helt borta alltså. Helt ut och cyklar. Vänta, okej. Det kan komma folk här nu. Och det kan ju vara positivt och negativt på grund av att jag kan dö. För jag har bara en liten teknik här. Oj, det var en vänlig. Åh nej. Där har vi faktiskt en. Helt borta också. Helt borta. Är det någon till? Vill någon annan dö? För jag kan döda er. Ja, där har vi en. Helt borta alltså. Åh nej. Har det. Va? Såklart. Såklart som var de där nere. Varför skulle de inte vara där nere, eller hur? Alltså, herregud. Okej, vart ska jag? Nu har jag tappat. Okej, jag tappar bort mig på en map som jag spelar hur mycket som helst. Inte det legendariskt. Okej, vänta, vi måste hit. Ja, den är för bra. Jag kallar den för krossaren nu.
krossa den. Oj, jag försökte dra ut min musmatta och står den snubben med sin lilla MP5 där. Det är Nemas problem, ass. Nej, alltså jag måste sluta prata så, det är fan inte okej. Okay. Det är inte okej okay hur bra det här går. Nej! Ja, vet du vad, jag kan inte göra någonting åt det. Han gjorde det han behövde göra. Som jag har gjort mot honom till 4 gånger i rad nu. Ah, herregud. Den krossar verkligen. Så här gör man går upp hit. Okej, kanske missar. Oj, nu missar man också där. Det kan ha uppstått ett problem. Att man nästan dör här. Ja, herregud. Varför gör du så här mot mig? Varför använder du... Nej, vet du vad? Jag kommer inte att fråga varför du använder de där sakerna på ditt vapen. Det är ju fan inte okej. Var kom du ifrån? Bara hoppa ner. Okej, det där var ett litet misstag kan man säga. Okej, den skjuter vi. Hoppa ner, väntar. Nej! Ah, jag har inte tillräckligt med skott alltså. Alltså den har för lite skott. Men varför klagar jag? Det är en pistol. Det är en pistol och jag dödar för många. Okej. Okej, vänta. Nej, ta det lugnt nu. Tack. Ladda om. Vänta, är det en till? Ja, det är en till. Oj, här har vi en snubbe. Oj. Vad gör de? Okej, okay. Det är lungan alltså. Oh, skott, okej, okay, bra. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra om jag ska vara ärlig. För jag springer bara runt här som ett litet mongo. Med min lilla pistol. Och dödar alla som jag ser. Mitt svenska blod. Oh shit, okej, det funkar ju. Åh, herregud. Hur lever jag? Alltså, va? Det är fan inte okej. Nej, allvarligt. Ah, det är inte bra. Vad gör han? Nej, lägg av. Lägg av med den här jävla fasoner. Vad gör han allvarligt? Nej, varför skjuta mig så där? Kan inte göra så. Allvarligt. Vänta, jag kastar en granat där. Kan få en, tror jag. I alla fall en. Nej, här kan jag få en. Ja, det visste jag. ESP alltså. Nej, ta det lugnt. Ta det lugnan alltså. Nej. Osynliga kroppar blockar min väg. Nej! Den granaten! Helt borta alltså. Vänta, jag måste bara gå hit. Hit. Dö. Ner. Dö. Springa iväg. Dö. Okej, det är fan... Oj, nu kommer jag då. Nej, det var inte min tid än. Min tid har inte kommit. Det går för bra alltså. Oj. Alltså, det är fan inte okej. Teknian är ett bra vapen. Det går för bra alltså. Jag är så jävla bra. Hur fan gjorde jag det där? Det är inte okej. Jävla teknia alltså. Oj, måste jag ladda om tyvärr. Alltså, det är en laser. Det är en laser. Oj, försvann han. Kom vi ner hit. Har vi ett offer här? Helt borta alltså. Där har vi våra offer som ska dö. Ett till. Hoppar upp här. Oj, de är redan döda. Okej, det var uppstått ett litet problem här. Kan man säga. Oj. Vi springer hit då, för jag tror att det kan komma personer här. Kanske det. Ja. Absolut. Oj, alltså det är skandalt bra. Om det blir några hundra kills här. Och så det är utom synhåll den här gången. Men det har varit bra runda alltså. 87 kills. Men tech. Alltså hur? Det är en tech. 90 kills. Men tech.
Oj, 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 där blev det lite mycket. 93 med en tech. Varför? Hur är det möjligt? Det är en tech 9. Ja, där får vara videon då. Bara prata svenska, antar jag. Så om ni gillade, likea, kommentera, köp min merch och vi ses. Hej då.